Hela Sirius in i straffområdet och där kommer ett målet. Det kommer ett sent mål för Sirius. Moses Ogbo som bjuder på akrobatik. De hade haft så många hörnor, Sirius, att det till slut skulle ge resultat. De här fick vänta länge, länge. Men på tilläggstid så kommer 1-1 målet av Moses Ogbo. Det är den här hörnan. Och där kommer inte Gustafsson upp. Och då kan Åhman inte parera. 13-4 på 1-1.